Han som person, han är så trevlig och väluppfostrad och snäll sådär. Men som regissör är han jättejobbig, vilket är bra, för att då blir det ju bra till slut liksom. Och sen tror jag att det är lätt och när du spelar mot någon som är så bra som Sven Bolter till exempel, då känner man ju att man bara sugs in i hans skådespeleri och bara hakar på då. Hur känns det att se filmen efter med tanke på att Sven Bolter gick bort när filmen nu släpptes? Jo, det är ju liksom, personligen för mig så är det jättefantastiskt att ha fått chansen att jobba med honom. Men sen är det ju också, man blir lite skakad i och med att den handlar om att han ska dö. Och att när man sitter och sen ser filmen så är han död. Det är liksom, det blir ju väldigt starkt då sådär. Och det är en väldigt stark film som sagt. Du nämnde Facehangen innan då, med, som du var så imponerad av som regissör. Nu ska du själv regissera här. I vår ska du börja filminspelningen. Nu gör du debut som regissör. Ja. Vad är känslan kring det? Jag har ju vetat om det i ett år nu att jag ska regissera den här filmen. Så att nu så känner jag mig väldigt landad och det känns helt...